Klass, välkomna Djurgården i hemmadräkter mot Hammarby. Från höger till vänster i bild. Här är Stockholmsderbyt mellan Djurgården och Hammarby. Rodic. Rodic mot Cech. Och här är Ludvigsson i gaven. Det är så nära att tysta hela Tele2. Passningarna överlag. Kjolesson väldigt duktig på. Titta gärna vidare på det. Bojanic, Matko släpper, Jas in, Ludvigsson skarvar och 1-0 för Hammarby! Ett sånt blixtrande anfall från Hammarby. Pang, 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 Ludvigsson, 1-0 Bayern. Men det är så mycket Bojanic genialitet i den här attacken. Alldeles nyss var det en passning som ingen riktigt förstod. Den här gången blev den fullt genial hela vägen igenom. Och mycket tack vare Matkos överhoppning. Titta på den. Ingen offside. Ja, han släpper den. Det blir Findell som slår frisparken. Och här kommer nicken mot Ostedt. Chilofia. Bojanic lyckas inte täcka ut den här bollen och så faller Chilofia och nu kommer straffen för Djurgården. Ja du, den här matchen bjuder inte på många döda stunder. Eriksson mot Ostedt. Eriksson för kvittering. Han tar den, Ostedt, och returen! I mål! Tele2 exploderar. Magnus Eriksson kan inte bara passa och göra assist. Nu gör han mål från 11 meter. Det är kvitterat i Stockholmsderbyt. På straff 1-1. Findell och Eriksson. Mot bortre. Här är han nu och nu kommer det! Nu kommer det! 2-1 Djurgården! Hjalmar Ekdal! Jättechans alldeles nyss efter 40 mållösa matcher i Allsvenskan. Nu kommer hans första, Hjalmar Ekdal, 2-1 Djurgården. Vissa säger varför så. Rodic. Och här fänger. Schiller till Eriksson. Eriksson förbi flera Hammarby-spelare och in i boxen kommer han. Och här är Asoro med chansen för 3-1 för Djurgården. Djurgården vräker in över växeln. Och nu är det Asoros första mål i Allsvenskan. Startar en ny karriär här för honom. Och Djurgården har gått på 0-1 till 3-1. Djurgården forsar fram och det är Magnus Eriksson som gör det. Schiller, Radetinac och Cech. Hörna Djurgården. Via fänger i och ut i hörna. In mot Ludvigsson. Han tar sig fram och avslutar Ludvigsson. I straffområdet. Bojanic upp. Fjolusson upp. Här är Aziz. Och här är Khalili! Och där är Fjolusson som tar bort den där bollen. Offside. Och är dömd offside. Ludvigsson. Och här kommer Paulinho. Nu har han en 1-1 läge mot Ekdal. Alltså skjuter han! Ett bra skott! Och det är en fin räddning. Chilofia, svårhanterad för Bayern. Försvaret och här kommer 4-1.
De knockade Savoy, kommer 4-1. Zetterström får assistpoäng. Chilufya slår tillbaka Hammarby, men just nu samma siffror. Widell sätter Strömmen på den, det går i ribban. Och här kommer Paulinho, och då är frisparken Djurgårdens. Ja, det är en läcker. Och nu blir det 4-1. Och Djurgården tar segern, och Tjeck får besegra Hammarby, och Bergstrand får besegra Hammarby. Det här var kvällen när Magnus Eriksson var kungen av Tele 2. Men det här var också kvällen när två lag ville pressa, ville spela. Så att det bjöd upp till en första halvlek som var något av det mest underhållande och svängiga vi har fått vara med.